Yo, god folk, välkommen till en ny video. Jävligt kul att ha er här, hoppas ni mår fett jävla bra. Med mig är det fett bra, vad händer i mitt liv, vad är det som händer, varför vloggar jag, vad gör jag? Eller varför vloggar jag, jag gör YouTube-videos. I alla fall, det är torsdag, klockan är typ så här 9:15. Idag är det UF-mässan. Jag har inget speciellt UF-företag som, eller jag har ett UF-företag men det går bajs för det. Alltså det är inget så här jag satsar på liksom. Men mina två polare, jag kanske inte borde säga vad de heter, skitsamma. De har ett UF-företag som heter Merch Sweden. Jag har pratat ganska mycket om det innan. Jag köpte precis den här hoodien av dem också. Jag tänkte så här, vi drar till dem idag på UF-mässan, hälsa på dem, kolla hur det går. Jävlar vad det blåser ute. Här inne ska vi vänta lite frukost om en sekund. Jag menar, om tecknen blåser skit mycket nu. Vi går in. Så vi ska till UF-mässan. Den har börjat för typ så en timme sedan ungefär. Och jag tänkte vara där i typ så här 2-3 timmar. Min brorsa är bak, han ska köpa ett par Yeezys. Ja. Jag ska gå där. Ja, yes. Jag ska inte köpa någonting där. Jag ska bara dit, softa med dem och bara bam bam bam. Det kommer bli fett nice. Bara kul att träffa boysen. De bor inte i Stockholm så jag träffar inte dem så ofta. Sen har jag skrivit på min Snapchat och på min Insta story att jag kommer då dit. Så förmodligen så kommer några som kanske kollar på mig och följer mig kommer dit också. Och det kommer bli fett kul. Och det kommer vara allmän skoj och jag kommer inte vara där hela dagen. Så efter det, då kommer vi hitta på andra grejer. Vi ska plocka upp all uppsiktning på vägen också. Sen kanske vi gymmar senare. Vi ska gymma sen till er. Ja. Ja. Så fett nice. Så lite allt möjligt händer idag. Jag känner så här, varför inte bara vloggar? Det är fett nice. Glöm inte att likea videon och bam bam bam. Ja just det, nu. Vi har inte käkat frukost eller? Nej. Vad ska du ha för något? Barbells, Nocco och... Vilken? Vill du ha den här? Nej. Fan finns det inga... Ja men... jag kan ta så här white chocolate. Nu drar vi! Wow! Grejen är så här, att mina två poler som har UF-företag, Merch Sweden som jag precis pratade om, de har jag tror de är 300 följare ifrån 20 000 på Instagram. Och jag vet hur mycket de sliter, hur mycket de jobbar. De är lika gamla som mig, de är födda år 2000. De är 18 år gamla, eller Fredrik är 17 för 18. Och de jobbar dagligen med det här, flera timmar. Alltså de ligger ner i sin själ i det här UF-företaget. Och jag vet hur mycket de sliter, hur mycket de jobbar. Och det går bra för dem, och det förtjänar de verkligen. Så det är därför jag ger dem en liten extra knuff för dem. De är mina och de gör en bra grej verkligen. De säljer Supreme tröjor, de säljer Yeezys och så vidare för ett lite bättre pris. Det finns, man kan köpa av andra så här folk direkt liksom i så här Facebookgrupper och allt möjligt. Men ofta så liksom folk skammar, man vet inte om det är äkta kläder eller så vidare. De här legit checkar och du kan dra till andra liksom butiker och så vidare och köpa liksom. Men där, då är det så här dyra priser. De har ändå rätt soft priser och jag tycker de gör en bra grej. Så jag tänker så här, bara kan inte alla bara gå in och bara lägga en follow på deras Instagram. Merch Sweden heter de. Hjälp dem till 20 000 följare i alla fall. Det vore fett schysst. De skulle uppskatta det som fan. Och alltså det skulle bara vara fett nice. Så hur mycket kan vi ge dem? Kom igen, in och följ Merch Sweden på Instagram. Och ni får gärna följa med på Instagram också. Sampe V2 heter jag där. Om alla går in och lägger en follow också så får jag också lite för er. I först och främst vill jag att ni ska gå och följa dem. Om ni bara vill vara allmänt schyssta och allmänt nice, då är det bara att lägga en follow på mig också. Sampe V2. Så blir det fett jävla nice. Nu drar vi. Oj! Aj. Dricka Nocco. Vakna. Ja, vi har träffat Alpsigar. Vad händer? Tjena. Nu ska vi då träffa Fredde, eller? Ja, Freddekungen. Freddekungen. Så vi rattar till UF-mässan snabbare än någonsin. Så häng med. Okej, står vi någon monter nu. Det är Adde, PVP här. Tjena. Ja, det är så jag känner han. Vad heter du? Jag heter Adrian. Adrian. Ja, det är väl ganska självklart. Men ni har gjort någon så här app typ. Ja, exakt. Så man ska så här memorera typ de bruna rutorna. Och sen har man 5 liv på sig. Ska man liksom... Ja men det är som, ja men memory typ egentligen. Exakt, det är ganska simpelt. Så här, nu jävlar. Nu ska jag köra här. Jag vill inte köra easy. Jag är inte dålig. Jag vill köra svårt. Då kör vi svårt. Så där. Det var svårt. Det var svårt, men nu står det easy mode. Ja men den är inte i kryssad. Den är i tom ruta. Ja, ah, just det. Så. Ah. Nu kör vi. Okej. Okay. Jag har 5 liv. Så okej. Okay. Ja, den här är lätt. Den här är lätt. Den har du. Den har jag. Fan vad gör jag? Kom igen! Skit. Ja det är GG alltså. Det är GG. Gör du? Vad fan håller du på med? Du är inte med i leken. Okej, vi försöker hitta Merch Sweden's monter. Det är ganska många montrar så det blir fan svårt. Men det är inte så överdrivet stort så jag vet inte fan. Är det där? Ja. Ja, här var det ju inte. Alla är typ, alltså helt olika typer av montrar så det är fan nice att bara gå förbi. Glåa folk har för grejer liksom, tjena. Vi har hittat Merch Sweden. Häng med. Här! Är de inte här? Ja, nu vart det lite besviken. Nej, nu vart det jävligt stel, lite stel. Aj, här har vi. Äntligen hittade vi dem, efter 2500 timmar. Jag har varit och presenterat för en jury, alltså vi drog så här frågor. De försökte grilla oss, men man kan inte grilla Fredrik. Brandat! Ja, det gick jävligt bra.
blandat alltså. Gick det bra? Jo då, det gick fan helt okej. Okay. Det är folk som varit vid era monter och väntat alltså. Seriöst? Ja, jag lovar. Fan vad sjukt. Vänta på oss vid monter. Det är många som väntar i monter. Jag är en av dem. Och Alpstig. Och Theo. Fint trä, eller hur? Jag är inne i deras omklädningsrum här och man ser literally igenom här. Tedar, ser du mig eller? Ja, jag ser det, jag ser det. Ja. Tjena! Oh. Hey, visst var montern cool alltså, tänkte vi har byggt det här för honom. Ni har byggt det här för honom? Men kolla, det här killen, han köpte babe-tröjan som jag tyckte var ganska bra. Vad tunga nu! Nej, jag skojar bara, jag känner fan igen honom, jag träffade dig förut eller hur? Ja, på Dreamhack. På Dreamhack. Fan, du kan, alltså, inte det är lite såhär nice att jag känner igen honom? Today we're here with Sampo V2 for sneaker shopping. I'm Joel LaPuma and this is, yeah, Sampo V2. Today we're going to see what is feeling, what is not, and hopefully he's going to buy some sneakers. Yeah, vad är det för alla handskar? Har man de här i trädgården eller? Ska jag ha en bäcknaväska? Men då måste jag börja bäckna. All right, jag ska köra armbrytning mot... Vad heter du? Demir. Okej, alltså vi får se det går. Han är 2 år äldre än mig, men han har slutat gymma. Så det är lite så nice ändå. Vi hittar ett perfekt bord här. Oh, där är perfekt, där är perfekt. Men du... Nu är det på riktigt alltså, nu är det på riktigt. Ta den här. Hoppas den här, kommer... Tajt, jävla då. Kör vi då. Vad är det? Ska vi... Klara. Du ser till. Färdiga, kör! Oj, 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 jämt match, oj! Oj, oj, tajt. Nej, det är bara olja i de där musklerna under så att... Fan, min armbåge! Jag frågade om du ville plocka av vikter. Vad säger du om det? Nej, jag vet inte. Alltså, vad fan... 80. Jag, 80 kilo är det här. Nej, 80 kilo. Men alltså, jag kan inte gå direkt till 80. Kan jag värma upp med typ 60? Ja, men ta av kakor bara. Ja, det är ingen här. Det är ingen här, så det är lugnt. Jaha, vad får du göra det egentligen? Nej, vi tycker vi brukar köra. Ja, vadå? Okej, vänta. Är det något rekord idag, eller? Nej, 80 gånger 10, eller vad är det? 80 gånger 20? 80 gånger 20, ja. Vad tror du Lasse tar på det här? Ja, jag vet inte. Vi typ ringer hit han. 40, någonting. Jag kör bara några reps på 60 bara för att värma upp. Vänta, förlåt, jag kör 20 minuter. Swish. Åh, jävla fan vad läskigt. Ha på med lite cookies nu då. 80 kilo, 20 reps, det är rekordet. Slår jag det, då är jag fan King Kong alltså. Men jag tror... Men fan är det som ringer mig? Är det redo? Ja, det är du. Ska man köra direkt? Ja. Alltså, ja, det kommer inte bli... Jag tror inte det blir 20. Eller jo, jag tror det blir 20. Men är ni... Alltså, det var lite läskigt då. Ja, nej, jag vet. Ni är redo? Nej. Jag har faktiskt inte bra koll på hur många som vill glida upp. Ja. Oj jävlar, vad händer? Bara den glider. Åh fan, nu är det jävla lätt. Eller? Åh, vad brett du kör. In och lägg den på arm sen. Erik! Ah, fan! Fan, jag bara glider ut med mina armar. Fan, jag bara behöver kapp. Det är fan 13 stycken, man. Oj jävlar! Jag är inte nöjd, jag är inte nöjd. Jag har tagit med på gymmet. Jävlar vad jag gled, vad läskigt. Ja, det är en kastbänk. Det är ju liksom... Ja, det hör ni. Det är utrustningens fel, man. Ja, det är så. Det är teknikens fel. Vi klagar på den. Vi träffar någon som jättegärna vill vara med i en vlogg här. Tja, jag vet inte vad jag ska säga, men... Shoutout till Sampe! Shoutout till mig på min egna kanal, wow! Vänta grabbar, vad käkar vi igår? Donken. Donken, vad blir det idag? Donken såklart. Fan. Med greven. Med greven. Ja. Det blir 20 pack idag igen eller? Det blir 20 pack idag igen. När jag är på Donken, då beställer jag en speciell grej. Alltså det är alltid samma. Ni kan den om ni har följt med länge, men 20 pack nuggets med 4 cheddar och en stor vatten. Bam. Fett nice. Vad käkar ni? Oh, jävlar. En quad burger. Den är helt ny av greven. Greven fixar. Och du då? Bacon club och sen sötpotatis. Det är nytt på Donken. De där är nya. De var faktiskt jävligt goda. Sötpotatis är fett gott. Det dammar inte jag. Nu ska jag käka mina nuggets och må bra, så vi ses snart. Aj, så är vi hemma och fan, jag mår lite dåligt i magen typ. Jag vet inte, jag har druckit massa olika drickor, alltså clean, nocco typ, aloe vera. Jag vet fan, alltså jag, och sen donker på det. Det har varit inte gott i magen efter det kan jag säga. Jag mår lite illa alltså, men ska vara helt ärlig. Jag vet inte, vad känner du? Säg massa, fy fan alltså min tagge. Men du har nya Yeezys i alla fall. Jag har nya Yeezys. Du borde vara glad. Ja, men så jag vet inte, jag tittar typ softa hemma nu. Vila lite och sen tänkte typ jag och Theo dra gymma. Vet inte riktigt vad som slaktas på gymmet, men jag checkar Donken nu 2 dagar och det känns lite både och liksom. Så tänkte att jag kör en del cardio på gymmet. Så jag får ta upp paket, den här lådan. Bam, bam, bam. Och jag har faktiskt ingen aning vad det är. Vet du? Nope. Okej, jag ska vara helt ärlig. Du fyller 20 i söndags. Mm.
Och jag ville köpa en present han, men de hade inte den inne i butiken, så jag tog nog att beställa det. Och jag sa att du skulle få den några dagar. Det sa du, det visste inte så jag hörde inte det. Aha, okej, okay. Men jag säger nu, så grattis, grattis, grattis. Så här är min present från mig till dig. Så, får vi se. Öppna med nagelsaxen här då. Ska jag vara försiktig eller? Nej, vad fan. Eller jag tror det är det, jag vet inte om tänk det... Tänk någonting till tänk dig. Tänk om det är något annat sen när random... Såhär linkarna skickar jag ska... Nej, vad fan! Oj! Det är lilla... Alltså, det här är jävel alltså. Tack så jättemycket. Ah, yes. Jag måste damma lite bild. Är det samma som ditt? Vad, du vet inte ens vad det är där i? Nej, det är kanske något annat. Nej. Han känner, han känner, han känner, han känner, han känner, han känner. Åh jävlar, det är sånt här nice. Jag vet inte, jag hoppas att det kommer digga det. Åh jävlar, vad fan snyggt, tack så fan. Tycker du det? Helt ärligt nu. Ja, det var fan nice. Det var fett nice. Ja, alltså. Jag diggar det här. Ditt bälte. Alltså jag tycker det är fett nice. Nu, alltså. Jag hoppas bara det passar. Jag har 95 i storlek på bälte. Så jag beställde 90 tan, jag vet inte riktigt, jag hoppas det passar. Ja, testa nu direkt. Är flytet. Nej, nej, nej. Du är helt hundra. Där bara bam. Fast ärligt. Sådär. Ska vi se, kanske. Nej. Va? Det kanske är lite litet. Men hur fan då? Jag har 95 och min är inte så här jätte... Ditt är perfekt på mig, så du vet. Ja, det är det. Det är det. För mitt kan typ vara lite stort ibland. Ska vi switcha? Alltså, sen är stantum. Har vi inte det här betyget? Nej, det är för litet, det är för litet. Fuck. Haft det på dig, det är fan dum i huvudet. Åh, god morgon gott folk, nu är det, vad är klockan till då? Den är halv nio. Halv nio klockan på kvällen, wow, vi ska ha gymma nu. Ja, jag tog en powernap. Sov du det hela förut? Jag sov också, pappa väckte mig. Nej? Ja, jag sovit typ så här en timme tror jag. Så jag var inte så jättelänge. Men då är jag rätt soft, tom powernap. Jag var jävligt trött och jag mådde lite skit av, här, av alla drickor och skit förut. Men i alla fall, nu ska jag gymma och jag ska köra rygg. Vad ska du köra? Bröst och armar. Du kör alltid tuttar, det enda du kör. Det är det enda du kör. Nice. De där och de där då. Men här måste jag bygga upp lite. Okej. Alltså gymmet har gått så jävla bra nu. Sen jag satte igång min diet, jag har liksom, alltså senaste halvåret har jag liksom, ska vara ärlig, det har varit så här lall. Jag har kört typ så här bara 2-3 gånger i veckan. Vissa veckor har det inte blivit någon gym alls, eller typ så här en gång i veckan. Men sen när jag drog igång min diet och jag verkligen bara kötta gymmet. Jag har kört gym 5-6 dagar i veckan. Alltså alla veckor, jag tror det är typ så här 6 veckor nu någonting. 6-7 veckor. Så gymmet går fett bra för mig tycker jag. Alltså styrkan har inte gått upp så jättemycket. Men det är inte den, det är inte bara det som räknas. Det är liksom, jag känner jag mår bättre. Och jag ser volymmässigt, ser resultat. Och det går bra, jag är på gymmet ofta. Jag bränner mina kalorier, jag går ner mitt body fat och allting. Jag tycker gymmet går fett bra. Och det, jag blir fett motiverad av mig själv. Så det är sjukt bra. I alla fall nu drar vi till gymmet och så pumpar vi lite där. Syns här. Okej, nu är vi utanför gymmet här då. Och det finns en viktig regel till dig. Innan du går in på gymmet så måste du ha bestämt dig för vad du ska köra för något. Jag sa ju innan precis, jag ska köra rygg. Okej, det gjorde du fan. Ja, är du med huvudet här? Ja, jag är dum i huvudet. Okej, jag ska köra rygg och mage och cardio. Så nu kommer passet bli bättre. Och det här är en grej. Vet ni inte vad ni ska köra? Om ni går in på gymmet och ni inte vet vad ni ska köra. När du har gått in, ditt pass kommer bli 50% sämre. Så bestäm dig innan. Det där är en teori som inte stämmer, men jag säger det ändå. Vad är det här nu? Var är vi här? Vi är alltid här. Du också alltid här? Jag gymmar inte idag. Inte? Nej, jag kör thai box gym. Du är PT? Nej, just nu jag väntar på att han ska bli klar. Ja, det kan vara min PT då. Jag har precis bränt 100 kalorier. Jag kör löpande då. Det är riktigt nice, men sjukt bra uppvärmning också. Så kör 10 minuter om en minut så. Sen blir ryggslakt. Riktigt skönt att värma upp med cardio innan passet, tror mig. Det är så jävla nice. Jag är klar då. Och fan, det är så jävla värt att köra cardio innan passet, tror mig. Det är så nice, man blir svettig. Man kommer in mer i... Vad man ska säga, vad man ska säga. Jag kan snacka med dig sen. Okej, Basse, du är tydligen bra på att boxas. Ja. Men vad då? Du skulle lära mig, sa du. Ja, men vad vill du lära dig? Vad jag vill lära mig? Okej. Vi kan köra mittar. Vad du vill lära dig idag? Vi ska visa dig, vi måste slåss. Ja. Okej, jag vet inte riktigt. Från att jag skulle köra rygg till att jag ska slåss. Vad händer med det här passet? Jag eskalerar. Gymmet stänger om 45 minuter. Jag har inte ens börjat köra den. Ja, fan. Du måste köra så. Okej, på med... Man jobbar så. Så det är jobbigt. Du söker distans här. Ja, man bara... Det är bara för att putta bort. Vrid med höften. Så, fram. Så. Sen när du slår vänster, då vill du ha så. Ja, när du slår vänster. Kom med fötter, vänster. Bara.
Höger, fan. Okej. Okej, ner. Ja. Ah. Så är det vänster här. Sen slå rakt. Slå. Du slår rakt, du slår rakt. Inte, inte... Så. Så, du slår. Du slår så. Ja, du står så här. Jag missade det! Okej, boxning var inte riktigt min grej, men skitsamma, jag tänkte köra en ryggövning. Jag vet, åh, vad heter den? Det är så på skärmen just nu i alla fall. Men jag kallar den för Linus Kalén-övningen, eller Linus Karr-övningen. För jag kör den här övningen som första övning när jag gymmade man i somras. Så jag tycker den är fett bra. Vi börjar med den. Så kör vi snabbt som fan, gymmet svingar om typ 40 minuter. Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. 50 kg för sig direkt bara. What we become, strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days, trying to find a place. Vi smäller på 15 kilo till, så jag vet inte hur mycket vi spinner nu. Typ 70 eller 80 kilo, ingen aning. Vad blir det? 60, 70, 80 kilo. By your side, like a survivor, feeling shine under your spotlight. Gymmet stänger om en kvart. Ska vi pumpa lite till? Här, kom. Du måste hitta lightningen. Fy fan. Där ja. Är det bra? Känner bra i ryggen faktiskt? Jag har kört. Det är inte min andra övning bara. Men jag ska försöka hinna med två övningar till. Kanske mage. Hinner jag mage till det? Vad säger klockan? En 10. 3 ja. En 10? Ja. På 10 minuter, 2 ryggövningar till. Och mage, nej. Nej. Fuck kör. Mage, kaggen får bli stor alltså. Jag kanske bara in med typ en ryggövning till. Eller två, kanske två, supersätt. Har det gått bra eller? Trött. Ja, alltså. Jag kör 3 övningar nu. Kör en till övning, ungefär som lat pull när jag körde det. Fast det är som en maskin. Kom, jag kan visa lite snabbt, häng med. Gymmet säng om 3 minuter. Det var den här jag körde. Så det är ungefär som lat pull, fast man kör bakifrån då. Så här. Ja, ja, kom nu. Kör den 3 set. Så det jag kör nu är hunter rod. Kört 2 set innan nu. Tänkte vi köra ett sista set då. Jag har druckit 2 sådana här med vatten. Helt sjukt. Helt sjukt. Fan, inga här eller så jag bara känner vi tar oss tishan och bara. Ja, men kan du köra eller? What the fuck? Kan du spy något vatten? Där ja. Kör vänster då. All right, jag klarade passet och helt ärligt, det gick ändå rätt bra. Jag kände så här, jag hann med typ 3 övningar helt. Sen var det den sista övningen så hann jag bara köra 3 set.
på hantelrodden. Jag är inte så här, ja. Sen körde jag trappmaskin 10 minuter. Så det var helt okej pass ändå. Jag hade velat fått in mag också. Överlag ett okej ryggpass. Jag fick bra pump. Eller hyfsat bra pump i alla fall. Så det är väl typ det. Teda väntar i bilen. Han vill hem nu. Jag har skola morgon. Jag måste också hem. Fan, jag bara kollade in min viewfinder som fanns. Sorry för det. Nu är det om jag ser mig så jättebra. Men skitsamma. Jag tror ni kan se mig hyfsat. Det jag sa med kardion i början av passet. Det var fett luddigt och så. Jag tror inte ni fattat skit. Jag fattar inte heller vad jag snackar om. Men det jag vill säga är att cardio innan ditt gympass när du liksom ska lyfta är superviktigt, tror mig. Det är så underskattat och det är någonting jag borde liksom lära mig mer av och liksom fortsätta köra liksom. För jag minns i början av min, liksom när jag började gymma för 3 år sedan någonting, då körde jag alltid 5-10 minuter uppvärmning cardio innan varje pass. Och man svettas och man kommer liksom, kroppen blir liksom, vad ska Oliver, man säga? Ja. Oliver. Ja, Oliver, fan. Kroppen kommer mer in i, vad ska man säga liksom, om nu är det dags att träna. Annars, jag vet att många kommer säga bara, men alltså, ska jag köra armar, Sampe? Eller ska jag köra biceps? Om då kör jag bara låga vikter och värmer upp liksom med det, ett set, två set med låga vikter. Det kan man väl göra, men det är så här, det är inte alls samma grej. Tror mig, när du svettas i liksom hela kroppen, löp eller liksom, ja, löpandet eller trappmaskinen eller cykla. Och du liksom, du svettar sig hela kroppen, tror mig, alltså. Och sen kör du, alltså det, vi snackar om 10 minuter uppvärmning. Ditt pass blir så mycket bättre sen. Jag körde första 1,5 typ åren, så körde jag alltid 10 minuter uppvärmning innan passen. Och mina pass var så bra. Sen började jag köra den här grejen, för alla mina polare som gymmade förut, de körde alltid det där, att de bara, om de skulle bänka, då drog de direkt till bänken och bara köra lyfta tungt. Eller bara, kanske körde ett set halvtungt och sen bara körde de tungt. Och liksom så här. Jag tror fan inte det är bra, helt ärligt. Jag tror man måste, eller mitt, för mig blir passet så mycket bättre. Jag har hört av alla som också kör att det är liksom, det är wow. Det är asbra att göra det. Det är lite luddigt, men det jag vill säga är, om inte ni kör uppvärmning innan era pass, testa och kör det ett pass. Så ni svettas och sen när ni liksom har kört 10-15 minuter, trappa, löpband, bränt 100-150, kanske 200 kalorier. Då går ni och kör ert styrkelyftnings, alltså styrkepass liksom. Bröst, armar, rygg, ben, vad det kan vara. Och så får ni se hur mycket bättre det passet kommer bli, tro mig. Eller alltså, det kanske inte blir det för er, men för mig och de andra jag känner som kör det, då blir det passet bättre. Det är tips från mig. Och för många kanske är en självklarhet att man ska värma upp 10 minuter, 15 minuter, 20 minuter eller halvtimme vissa kör innan varje pass. Och ni kanske bara, fan, snacka samt om, jag trodde alla jag kör det. Men alltså, tro mig. Nej, men jag ser så jävla många, de bara går direkt in, alltså, in på gymmet och de bara går direkt och bara börjar lyfta så här. Det är så här, jag tror inte det är så bra för kroppen helt ärligt. Så värma upp, gott folk, gör det. Era pass kommer bli dunder. Det är tips från mig som ni i alla fall borde testa. Sen om ni inte diggar det, fine, kör det när ni kör det innan. Men jag tycker i alla fall ni borde testa det om ni inte redan gör det. För det är någonting jag kommer fortsätta. Jag tycker det är fett nice. Sen jag börjat med det, 9 av 10 gånger har mina pass varit dunder liksom. Jag har alltid varit nöjd när jag dragit från gymmet. Om det inte varit så att gymmet som nu stängde liksom och jag hann inte liksom köra klart. Men annars har det alltid varit liksom wow, wow, wow. Så nu snackar jag ganska länge, men jag tycker det är faktiskt... Ja, jävligt länge. Ja, jag tycker ändå det är viktigt att ta del, alltså liksom säga det till er. För det är en grej jag liksom verkligen har upptäckt att det är... Alltså det är verkligen en nyckel. Jag tycker det är så jävla bra. Och då vill jag såklart liksom dela med mig av det till er. Så testa det här. Och sen om ni diggar det och ni känner att wow, passet blir mycket bättre, kommentera i kommentarsfältet och skriv ett Instagram DM till mig. Jag försöker läsa alla mina Instagram DM, som jag inte kan svara alla, men skriv till mig hur passet går. Och liksom, skriv inte att ni har kört det och passet blev dumt eller då, om ni inte har kört det. Var ärliga, testa det och sen kom till mig och skriv. Så det vore fett nice. Nu ska jag i alla fall dra hem, jag ska dricka en proteindricka. Och sen kanske käka något gott också, sen blir det slaggy. Oh, hej, så ni har lite käk här framför mig. Jag har lite bara vanliga nudlar med så här biffsmak, det är fett gott. Jag gjorde 2 portioner. Klockan är 23:59, så klockan blir 12 om exakt en minut. Och jag har skola imorgon, jag ska upp 5:45 på morgonen. Så fan, jag vet inte riktigt vad jag håller på med, jag är dum i huvudet. Jag är riktigt dum i huvudet, wow. Nej, men jag faktiskt inte bara säga en rolig grej nu i slut. Jag fick precis reda på för typ så här 20 minuter sedan att Merch Sweden, som jag snackade om innan, mina polares UF-företag, du vet, ja, men de säljer, de köper in Yeezys av privatpersoner. Och inte bara Yeezys, alltså det kan vara Supreme-kläder, det kan vara Palace, limiterade klädmärken, Stone Island också, kläder som det finns väldigt få av
utav. Köper de in av privatpersoner. Och sen säljer de det på deras Instagram. Och de vann årets UF-företag. De vann hela skiten, ska man kunna säga. Vilket är helt sjukt. Och jag vill bara säga ett stort grattis till er. Jag vet hur mycket de här två grabbarna har alltså bara kämpat och lagt ner så mycket tid. Och de förtjänar det verkligen till 110% att vinna det. Ja, det är verkligen sjukt. Och det roliga var, i början av den här videon sa jag bara, men kan ni gå in och följa dem på Instagram? Kan ni få dem till 20 000 följare? De hade 19 700 när jag sa det i morse. Nu har de, vad var det, typ så här, 20 600. De har fått typ, alltså jag vet inte hur många följare de har fått som fan idag. Helt jävla sjukt. Så ja, ni kan fortfarande gå in på deras Instagram, gratta dem och bara lägga en follow. Det förtjänar dem. Men det är typ bara det jag vill säga. Stort grattis till er boys. Och jag tänkte avrunda vloggen. Jag måste fan gå och lägga mig nu. Så glöm inte att följa mig på Instagram också. Det är SampeV2. In och följ. Bam bam bam. Vi försöker nå 90 000 följare. Jag tror jag är typ så här, vad är det? 400-500 från. Nej, vad har jag? Nej, jag tror det är typ så här 600 från. Så in och följ Instagram. Bara supporta lite. Och så ska jag käka upp den här maten. Lite nudlar. Jag är så jävla hungrig. Alltså jag åt bara en jävla så här milkshake protein grej efter gymmet. Jag bara, alltså jag kommer dö. Så jag var så jävla hungrig så jag bara gjorde lite nudlar. Och sen ska jag bara däcka i lådan, sängen. Så gott folk, ni får det fett bra. Vi hörs och syns i nästa video. Peace, peace, peace out. Hey, hey, hey.